Nej! Nej! Hejo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är dags för en Fortnite Challenge. Det kom ut ett träd i shoppen igår och vi ska låtsas vara ett träd och försöka vinna eller dra roliga plays. Och det blir skitroligt, så kolla färdigt på hela videon. Tumma upp den! Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan om ni vill hjälpa mig upp mot 70 000 prenumeranter, så blir jag skittacksam. Och ni kan kommentera under videon vad ni vill att jag ska testa för challenges i Fortnite, så kommer jag göra det. Ja, allt det där, så kör vi in i videon nu. Vi ska låtsas som våra träd, ska vi. Kolla här nu, kolla här nu. Ey! Vi ska låtsas som våra träd. Det kommer lätt funka, tror jag. Jag tror att det kommer funka. Tror ni det kommer funka? Då måste ni skriva det under. Alltså vi ska bara landa och få ett vapen typ. Vi ska landa, vi ska få ett vapen. Vilket är bra ställe att landa på, typ Lazy Lake. Vi ska landa och ta ett vapen och sen så ska vi ställa oss. Tror du vi lyckas? Tror ni vi lyckas, chatten? Han är här! Han är här! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Hallå! Det kommer inte någon. Det kommer inte någon. Vi ska springa igen och försöka vara en buske, vänta. Såg ni att jag visste att han skulle skjuta mig? Ja, det var försöket. Vi testar igen. Okej. Vi testar. Försök nummer två, chatten. Snälla, nu har jag skar. Jag vill inte dö, alltså. Okej. Aha, Alexander. Du menar challenge-videos. Vi ska se om jag kan lyckas göra det. Monster Leader 1. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Va? Där är han. Fan, han hade skjutit mig. Kom igen. Nu är jag så låg också, jag kommer nog dö nu. Kom igen. Fan också, det hade varit sjukt om man vann som ett träd alltså. Där inne är den. Åh, stå still! Tjena upp sig! Nu ska vi se chatten, vad tycker du om Fortnite V2? Det är nice. FAN! Alright, vi kör försök nummer 3. Jag vill låta lite mig vara, jävla sköning. Kom igen. Snälla då, tänk inte på det. Okej, okay. Vi backar. Ja, det är okej. Fan också, jag trodde jag skulle kunna gömma mig. Han såg mig. Vi väntar, så ska vi heala upp och så springer vi vidare. Fan, han såg mig. Thank you.
Jävla sopa. Jävla sopa chatten. Uske för då. Nej, nej, nej. Oh, jag ska inte. Vänta. Fan också. Okej, försök nummer 4. Fuck, ta nära. Här är ett perfekt ställe tror jag. Kom igen. Kom igen chatten. Kom igen! Han kommer snipa mig i huvudet, tror jag. Oh! Vad är det för skin du har? Ett träd! Romeo, nej jag har glömt det. Ja, yes, yes, yes! Jag vet inte, chatten, YouTube. Tror ni han skulle skjuta mig? Det kändes som han skulle skjuta mig alltså. Det kändes som att han skulle skjuta mig. Vad tror ni, chatten? Jag vet inte, det kändes som han skulle skjuta mig alltså. Kom igen. Jag vet inte, Ildis. Kom igen. Kom igen! Kom igen! Kom! Kom igen! Kom igen! Kan du somaliska? Jag kan lite arabiska, kan jag. Oh. Yes! Yes! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! För fan! Bästa! Nu kommer han! Fan, jag får ont i huvudet av så mycket skrattande. Han är så jävla rolig. Okej, vi ska låtsas att vi är ett träd på en annan plats nu. Snart kommer han. Där kommer han. Kolla nu. Kolla nu. Kolla nu. Där kommer han! Kolla vad cool man ser ut också! Man ser fan ut som ett träd alltså! Förutom när han rör på sig!
igen. Skjut inte mig i huvudet nu. Kom igen. Chatten, kan du prata arabiska lite? Kom igen. Åh, 100 HP. Hur kan jag arabiska? För jag har jobbat med araber i flera år. Kom igen. Åh, han blir snipad. Kom igen, chatten. Ah, det där var det bästa. Det var så jävla värt det. Kan du spela med Julian? Inte just nu. Imorgon ska vi spela. Nu kommer de. Kom igen. Kom igen. Vi kör en gång till, kör vi. Nej men alltså, rav! Nej, Youtube. Ja, nu har jag försökt 10 gånger att försöka vinna en match som ett jäkla träd. Och det går inte. Men jag hoppas ni tyckte videon var rolig i alla fall. Har ni tittat så här långt? Tumma upp videon. Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan och kommentera vad vi mer borde testa och vara som fan är med.